Nu, mina vänner, tänkte jag visa hur duktig jag är på och rocka rockring. Men jag håller just på med en filminspelning och hur jag är på rocka rockring. Det här ska tydligen vara bra för Mikael och sådär, och det kommer ju från USA denna lilla skönhet. Det blir lite... Är måste duktig? Nej, du behöver inte gömma dig för mig. Så farlig är jag inte. Nej, jag vill inte ha ice cream. Ska du härma mig? Blås med ansiktet på rutan. Oj! Tack för detta. Hej då, Lukas. Du dinosaurier. Det ser va? Som ni ser så är det specialare här. Den gör lite ont. Och det gör även blåmärken på kroppen.